Den har inte sett på Hem till gården liksom. Du har varit arbetslös en tid under ditt liv. Eller väldigt mycket ledig dagtid. Jag har aldrig varit arbetslös. Nej, men du har varit mycket ledig dagtid i så fall. Varför det? Det är, för det är väl en sån här dagserie. Ja, men man har väl gått i skolan eller? Ja. När man kom hem efter skolan så gick ju sån där Vänner och fiender, Tre kronor, Hem till gården. Du är så dålig. Ingen utav dem som tittar nu vet vilka serier det är. Nej, det är fan 15 år sedan. Ja, minst. Jag sätter ut block som en tok, tralalalalala. Som ett proffs menar du? Ja. Blocksättaren. Ja, du är blockgrävaren. Ja, det är jag. Jag har 2, 4, 6, 8 stycken stacks nu. Det borde räcka ett tag. Om jag säger det, jag hugger klä i hela detta avsnittet här då, så får vi se hur mycket det räcker. Ja, det, jag tror det är bäst så. Så lägger jag golv hela detta avsnittet. Men så fort jag är klar med golvet kan du ju ta en resa hit då. Så vi kan börja plötta ut det. Ja, ja, ja. Plötta ut och plötta ut. Du må inte plöta ut. Inga plöta ut. Okej. Sen, vad heter den? Chipskycklingen heter den. Chipskycklingen? Hacka hackspett menar du? Ja, just det. Chipskycklingen. Alltså det är tur du inte är biolog, det är tydligt här. Och du ser, det är en chipskyckling där uppe i trät. Det heter väl inte biolog, det är när man väl sån här fågelister och rätter. Ornitolog, tänker du? Ja, just det. Ja, det är ju liksom att du har fokus på just fåglar, men biolog har ju med biologi att göra överhuvudtaget. Jaha, har biolog med biologi att göra? Ja, en ornitolog är ju fågelskådare. Ja. Men en biolog kan ju studera fåglar. Som han i House of Cards, han är ornitolog. Onanist. Det var du som sa. Nej, hela så här. Jag tänkte inte ens på den tanken. Nej. Eller gjorde jag det? Ja, det är såklart du gjorde. Eller gjorde han det? Ja, det kanske han gjorde. Vad sa du? Vita knutar. Jag måste hugga lite hardened clay också. Ja. Ja, ja, ja. Vad är vitt? Ja, bone meal. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Mm, tell me more, tell me more. Da, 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 da. Hur går det med sängen? Eller över golvet? Det går fint, fint. Alltså man blir nästan lite knarkad av mönstret här inne. Ja, dela gött! Du, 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 du. Det är förebilder! Ni ska inte köra för fort! Vad sa du? Tycker jag du är lite respektlös faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Det är nog inte ensam att tycka. Det är nog minst en till som tycker. Minst en till som tycker att Whippet är respektlös. Det är läget. Du kan inte sjunga den på fel. Du förstör. Men vadå, jag sjunger som den ska sjungas. Ja, men jag tänker på copyright och så vidare, vet du. Jaha, du menar sådär. Ja, det är sant. Det är läget. Copyrightaren den för det, vet du. Då vet du fan, alltså. Den har ju copyrightat mig och UFO en gång för Hold the Line. När vi sjöng typ Hold the Line! Nej, inte sjung den igen. Så ungefär. Fick ni säga till dem då, eller? Ja, då sa vi ursäkta, men... Så här bra sjunger vi inte. This is a work of art. It's... Herregud. Får man inte ens sjunga en låt, då är det ju en egen, då är den ju omgjord. Ja, men liksom. Då tror ju datorerna att det är rätt låt liksom, så vi måste ha varit ganska nära i alla fall. Det är maskiner som bestämmer det där. Jo, eller så var det riktigt dåliga maskiner. Ja, du kan vara en dålig maskin. Ja, ja, men det är jag inte. Nej. Du är en människa av kött och blod. Mm-hmm. Med känslor. Du har inga känslor. Du är som en kall torsk. Du... I en plastpåse. Död också. Hör ni vad jag måste leva med? Så jädra otrevlig individ är du. Mm. Mm. Det värsta är att han är stolt över det. Ja, lite grann faktiskt. Mm. Du är så musikalisk så att jag blir tårhögd. Skit jag där, nu kommer jag hem till dig. Ska jag ta med mig lite bonmil också när jag är på G? Det tycker jag låter bra.
för att taket, eller golvet är alldeles strax klart faktiskt. Väldigt bra, Figgen, väldigt bra. Ska jag se ifall jag hittar hem. Vilket håll var det då? Nu kör jag nord, kan det stämma? Nord. Nej, det var fel håll. Brunsjö. Vilket håll är du åt? Ja, det beror på. Allting är relativt. Fan, jag vet inte vart jag är någonstans. Säg vilka koordinater du är på då. Plus 2, 4, 3. Plus 1, 7. 6, 1, 7. Plus. Plus och plus alltså. Nej, alltså hur kan jag inte hitta hem härifrån? Ja, det vet jag inte. Det här måste vara 12. Yes! Det var åt rätt håll. Intressanta med vårt bygge är att från ovan så ser man inte att det är tak. Jaha, men det är för att carpenters räknar som tak för den här block kanske. Där flög över Stamsites block. Eller hus. Han har ett block ute bara. Åh, våra flytande öar alltså. Whip, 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 whip. Så du har suttit många kafferaster och ritat på. Ja. Det såg du va? Ja, det såg jag. Glöm inte att följa Figwhip på Instagram, håller jag på att säga. Men jag menar, Chris Whippit är det väl på Instagram? Instagram! Och official Figgen på Instagram. Ja, för någon hade snott Figgen. Om, det kan vara jag. troligtvis inte. Så tråkigt med sånt händer. Ja, du. Ja, jag tycker det. Jag tycker det är tråkigt. Det är ju någon jävel som har snott mitt nick på både Kick, tror jag, och vad heter det andra, Snapchat. Asså? Ja, och sånt blir man lite orolig över faktiskt. Kan ju vara någon snuskpelle där som säger skicka bild på Whippets mamma. Åh, oh, shit asså. Nu ska vi se, där har vi den plattan. Vart har vi dig? Nej, vart har vi... Nej, vart har vi dig? Farmen är där, har du något... Säng här? Nej. Det har jag. Ställer den här också. Så. Oj, vad mycket träd det var här. Mm. Herregud. Jag värmer mitt barn. Nej, den börjar bli gammal. Ja, du börjar bli gammal. Ja, det börjar faktiskt bli. Hörru du, ditt kaskelottoffer. Nej, det gick inte att göra vit clay. Använder du vanlig hardened? Ja. Vad är det här för jävla? Bone needle. Ja, jag använder vanlig harden. Ja, får se nu. Får se. Jag litar inte. Ja, white stained clay blir det. Ja, det blir bara stain. Det blir inte vit. Du får väl lägga till en gång till då. Runt den. Går det göra? Jag vet inte. Nej. Nej. Ja, då får vi använda den i alla fall. Ja, då får den bli white stain då. Ja. Herregud. Det blir inte så vackert. Ja, det är bättre än inget. Som hon sa. Klöj. Nej, det finns ingen vit klöj. Den heter bara white stained. Ja, men du... Nej! Penisprupp! Vad gör du nu? Det går, inte fylla dem med clay. Vilken fail. Det skulle man ju kunna ha kollat innan. Det skulle man kunna ha gjort. Åh, vad trött jag blir. Nej, men det går inte fylla dem med cobblestone heller. Behöver man en hammare i inventoriet kanske? Aj. Vad? Hej. Med birch då? Nej. Vad har hänt? Varför har den blivit retarderad? Back to the drawing table. Back to the drawing table, ja. Men vad fan? Kan man inte fylla dem med någonting längre, eller vad? Jag kan inte kissla. Clay, eller? Nej. Oh, nej, men det här blir ett bra hus. Kanske gissla någonting överhuvudtaget. Bara se om det kanske har buggat ur totalt. Kanske gissla dirt. Wood.